nu, kolla tillbaka. Okej. Ja. Jag vet inte vad som hände. Vad försvann? Ramlar den här full pingvinen eller? Nu är vi tillbaka va? Ja, varsågod. Välkommen tillbaka. Han kommer ju hoppa, jag kommer ju dö av att han hoppar upp nu. Man får ju liksom ingen indikation på att han ska... Ja, jag gör det. Alltså, jag vet inte vad som hände med streamen där. Det blir spännande att se om vi... Ja. Kul, det här spelet tar en halvtimme att klara av. Thank you.
Yes! Ja. Oh. Fy fan vad skönt. Fy fan vad skönt. Så. Lubban. Nej, det här var inte min grej. Men vad kul, det är bara 5 spel till. Farmor spelar bättre än dig, pappa. Käften. Nu är klockan bara 9:15. Ja, nu tittar vi på film. Ja. Landon, nu ska vi kolla på 7. Så du får, inte vet jag, släppa snoppen och komma ut till vardagsrummet. Jag klarar av det. Mm. Åh. Jättestort tack till alla som hängde med ikväll och tack. Peppade på. Men alltså, vi tänker väl att det här gör vi väl relativt regelbundet nu framöver. Ja. Spela Kirby. Jag hoppas att det blir bättre än det här. Ja, precis. Så är det. Vi ser alla kamerakåt. London, ja. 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 Herregud. Ja. Så är det. Ja, vi klarar av det. Till slut. London, är du stolt om? Du såg att jag gjorde det i och för sig. Mm, ja. Men jag hoppade på att jag inte skulle göra det. Så att du skulle bli sur. Extra game. Good job. Press upp A och select on the title screen to new adventure. Absolut kommer jag aldrig göra det. Eller hur? Vadå? Jaha. Vad händer? Okej, med det säger vi tack så jättemycket. Ja. Hej.